Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer och Charlotte von Essen, chef vid Säkerhetspolisen. Under pressträffen så kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen så kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. Varmt välkomna till den här pressträffen tillsammans med mig och Säpo-chefen Charlotte von Essen. Vi tänker idag berätta om hur vi avser att gå vidare med en förbättrad process för säkerhetsprövningar. Vi kommer att fördela ordet oss emellan lite grann, och jag tänkte börja med att bara ge en kort inflygning så att säga när det gäller helheten. Så när det gäller så att säga hoten mot den inre säkerheten i landet, så består det av tre rätt distinkta och ibland samvarierande delar. Det första, det vi ju ägnar väldigt mycket fokus på förstås, är den grova organiserade brottsligheten och det systemhot som den utgör mot vårt fria öppna samhälle. Och det är ju väl beskrivet i en rad olika sammanhang. Det andra är då det hot som kommer från terrorism och våldsbejakande extremism. Och vi lever ju sedan ett antal år tillbaka med ett förhöjt terrorhot mot Sverige. Det är ju då trean på den femgradiga skalan som används för att göra de här strategiska bedömningarna av terrorhotet. Under senare tid så har vi kunnat konstatera att vi har gått från att vara ett legitimt mål till, som de relevanta myndigheterna beskriver, ett mer så att säga utpekat mål för den här typen av terrorhot, eller ett mer prioriterat hot. Den tredje delen är förstås det hot som kommer från olika statliga aktörer som på ett offensivt sätt främjar sina intressen också i Sverige. Och de statliga aktörer vi framförallt pekar på är ju då Ryssland, Kina och Iran. Men det är i alla fall en del av helheten här. Den fråga vi nu ska tala om idag har sin bakgrund förstås i den här så att säga hotbilden mot den svenska inre säkerheten. Och mer konkret en hemställan som Säkerhetspolisen gick in med till den förra regeringen förra året, som då tog sikte på de säkerhetsprövningar som görs av personer som kan bli föremål för anställning i olika tjänster som är säkerhetsklassade. Och de här tjänsterna finns ju på olika ställen förstås, i staten men också i kommuner och i näringsliv och annat. Och den fråga som Säkerhetspolisen lyfter här underlaget rörde bland annat vilket underlag ska ligga till grund för de här prövningarna. En fråga som också lyftes i det sammanhanget var frågan om medborgarskap och vilket underlag som ska ligga till grund för prövningar av den faktorn, som ju redan idag så att säga är en faktor som vägs in med de här prövningarna. Och bakgrunden till det var som sagt var bedömningen från Säkerhetspolisens sida att den säkerhetshotande verksamheten har blivit bredare och mer komplex, så att det motiverade då olika mått och steg på det här området. Och den här hemställan när den kom in så skickades den ut på remiss. Och det där remissunderlaget tillsammans då med Säkerhetspolisens hemställan har då varit föremål för en beredning på sedvanligt sätt inom regeringskansliet. Och idag ska vi då redogöra för hur vi tar det här underlaget vidare genom en utredning. Men innan vi kommer dit så vill jag lämna över till Charlotte von Essen för en lite fördjupad redogörelse för bakgrunden till dagens initiativ. Tack så mycket. Och som vi precis har hört här så är ju utvecklingen i omvärlden gör ju att säkerhetsläget i Sverige har försämrats.
Vi ser och har sett under ett antal år att hotet från främmande makt är högt i Sverige. Vi kan se att auktoritära stater som Ryssland, Kina och Iran agerar allt mer offensivt och aggressivt. Vi ser också att man samarbetar i allt högre utsträckning. Och det här ökar riskerna för Sveriges säkerhet. Vi kan också konstatera att trots det pågående kriget i Ukraina så är underrättelsetrycket mot Sverige från Rysslands sida fortsatt högt. Vi står inför en förändrad och komplex hotbild där hotaktörerna är beredda att gå långt för att nå sina mål, både mot samhället och mot enskilda individer. Och det här behöver man möta genom att skapa motståndskraft. Ett starkt säkerhetsskydd är helt avgörande för att skapa den här höga motståndskraften. Nu ska vi se. Ska jag testa? Ja, gör det. Så, tack. Fungerar. Ja, ett starkt säkerhetsskydd är alltså helt avgörande för att ha en hög motståndskraft. För vi vet att i det här säkerhetspolitiska läget som Sverige befinner sig så ökar behovet av information från främmande makts sida. Och därför ökar också behovet av underrättelseinhämtning. Vi vet att främmande makt ständigt utnyttjar sårbarheter för att komma över säkerhetsskyddsklassificerad information. Och det här handlar om sårbarheter i till exempel tekniska system. Men det handlar också om sårbarheter hos individer. Individer som arbetar i säkerhetskänsliga verksamheter. Och en sådan sårbarhet är när individer som arbetar i säkerhetskänslig verksamhet också har anknytningar till andra länder. På Säkerhetspolisen så har vi identifierat att det finns ett behov av tydligare riktlinjer och tydligare reglering i den så kallade säkerhetsprövningsprocessen kopplat till personens anknytning till andra länder. Vi har fått indikationer från de verksamhetsutövare som gör säkerhetsprövningar, alltså de som bedriver säkerhetskänslig verksamhet och har att göra säkerhetsprövningar, att man saknar en tydlighet i säkerhetsprövningsprocessen avseende personers koppling till andra länder. Och därför så har vi, precis som justitieministern sa för en tid sedan, kommit in med en hemställan för att uppmärksamma det här behovet om att tydliggöra och stärka regleringen just när det gäller säkerhetsprövningen i den här delen. Det här ska ses som ett led i vårt arbete på Säkerhetspolisen att ständigt förbättra säkerhetsskyddet och Sveriges, därmed också Sveriges säkerhet. Nu ska vi se, kan du... Jag ska säga några ord om säkerhetsprövningsprocessen. Vad den innebär egentligen? Ja, säkerhetsskydd handlar ju ytterst om att skydda det mest skyddsvärda i vårt samhälle. Att vi ska kunna skydda våra hemligheter. Och i säkerhetsskyddet så ingår olika delar. Man ska ha informationssäkerhet, man ska skydda sin information, alltså IT-system och så vidare. Det handlar om fysisk säkerhet, man ska alltså skydda byggnaderna där man bedriver säkerhetskänslig verksamhet. Och man måste också ha personalsäkerhet. Och det handlar om att de som ska arbeta i säkerhetskänslig verksamhet, de ska behöver då prövas och vara pålitliga. I lagstiftningen talar man om att en prövning ska göras för att avgöra om en person kan antas vara lojal och pålitlig. Och i det så ligger att man behöver identifiera och bedöma eventuella sårbarheter hos individen. Sårbarheter som skulle kunna utnyttjas av främmande makt i något avseende och att man därmed kan komma att utgöra en säkerhetsrisk. Det kan handla exempelvis om utpressning där någon tvingas genom hot och löfte eller löften från främmande makt.
tack. Det är värt att veta att det är den ansvariga verksamheten där personen som ska jobba som ansvarar för säkerhetsprövningen. Det är också den verksamhet som den verksamhetsutövaren som tar ställning till om en person ska godkännas vid den säkerhetsprövning eller inte. En säkerhetsprövning görs löpande, inte bara vid anställningen utan hela tiden under tiden man är verksam inom den säkerhetskänsliga verksamheten. En sårbarhet kan vara en persons koppling till ett annat land. Och därför så är personernas koppling till andra länder helt grundläggande i säkerhetsprövningen. Det här är inte någonting nytt utan det gäller redan idag. Och är något som man har att ta ställning till vid prövningen. Att utnyttja eventuella sårbarheter hos personer som arbetar inom skyddsverksamhet och på det sättet förmå personer att lämna över känslig information, det är ett väldigt väldokumenterat förhållningssätt och tillvägagångssätt från främmande makt. Och jag vill bara avsluta den här delen med att säga att det här är ju någonting, det är inte de flesta berörs inte av detta utan det är en liten del av våra verksamheter på totalt sett i samhället som är skyddsvärd, som bedriver skyddsvärd verksamhet. Normalt sett är det en liten del inom en verksamhet som är skyddsvärd och det är där det blir angeläget att personer som arbetar i den inte kan utgöra en säkerhetsrisk. Tack för det. Och mot den här bakgrunden har då regeringen idag fattat beslut om att ta de här frågorna vidare inom ramen för en utredning som nu tillsätts och som då ska se på tre frågor som är kopplade till det som vi nu pratar om. Den första delen är det som i grund och botten aktualiseras i Säkerhetspolisens hemställan, nämligen vilket underlag ska ingå vid en säkerhetsprövning och vilka krav ska man ställa på det underlaget. Och där ryms ju då den här frågan om medborgarskap som ju lyftes särskilt av Säkerhetspolisen i hemställan och som också har så att säga, varit föremål för viss allmän debatt. Och där vill jag då understryka att det alltså redan idag är så. Att medborgarskap är en faktor som så att säga, ska ingå som en del av den säkerhetsprövning som alltså redan idag görs. Däremot så kan man säga att det kravet eller den skyldigheten att beakta medborgarskap det framgår av förarbetena till den befintliga lagstiftningen. Och, jag skulle vilja säga att det finns ett sorts dubbelt syfte med det uppdrag som den här utredaren nu får. Det ena är att så att säga adressera de problem som Säkerhetspolisen lyfter vad gäller vad ska vi säga, att få till stånd någon slags konform hantering av prövningar av den här omständigheten och andra omständigheter som kan tänkas utgöra en risk. Det vill säga att ska vi säga, för att främja säkerhetsintresset få till stånd mer robusta prövningar och en enhetlighet i hanteringen av de här prövningarna. Men det är klart att spegelbilden av det är också ett rättssäkerhetsintresse. Alltså att enskilda som blir föremål för prövningar har ju inget intresse alls av en lagstiftning som är vag på den här punkten. För det betyder naturligtvis att avsaknaden av vägledning kan också göra att olika aktörer i praktiken så att säga, ja, använder eller beaktar den här typen av omständigheter på olika sätt. Så att det finns både ett starkt säkerhetsintresse som motiverar det här greppet och ett starkt rättssäkerhetsintresse. Och utredningen får naturligtvis i uppdrag att tillgodose båda dessa intressen som jag menar sammanfaller också i den hemställan som Säkerhetspolisen har gjort i regeringen. Sen har det, kan man säga, både i remissvar och i annat utbyte kring de här frågorna också framkommit att vi i samma grepp så att säga har ett starkt intresse av att ta också hand om två andra och till den mer ska säga, materiella frågan om säkerhetsprövningen anknutna frågor. En sån sak är frågan om ett sånt här beslut bör vara möjligt att överklaga eller få till stånd någon slags överprövning av ett sånt här beslut som ju får till konsekvens om det går den enskilde emot. Det vill jag också understryka att
en sån här säkerhetsprövning kan ju gå åt båda håll. Det finns ingen automatik eller något ovillkorligt en sån här prövning, utan nu inventeras olika riskfaktorer. Sen ska göras en individuell bedömning förstås i det enskilda fallet. Men om det är så att man nekas tillträde till en tjänst eller har en tjänst redan idag, men efter en senare prövning bedöms då inte vara lämplig för att fortsätta, ska det beslutet kunna överprövas på något sätt? Var och en förstår att eftersom vi nu rör oss på det område vi gör, att det inte handlar om en prövning i allmän domstol eller en förvaltningsdomstol. Men man kan tänka sig förstås andra mekanismer där det finns en möjlighet att få till stånd någon slags överprövning av ett sånt här beslut av rättssäkerhetsskäl. Och det är också en fråga som nu då den här utredningen får se på. En tredje fråga som har lyfts från en del, ska vi säga, från arbetsgivarhåll, det är att för att kunna stänga av en statlig anställd så krävs det så att säga ett lagstöd för att åstadkomma det. Och man kan säga att det finns frågetecken kring om det där lagstödet, om det finns idag eller om det är tillräckligt tydligt uttryckt. Och vilka ytterligare möjligheter jämfört med dagens läge att stänga av en statligt anställd som då, kort sagt vid den här löpande kontinuerliga säkerhetsprövningen som ska ske, inte längre godkänns att inneha en viss tjänst. Hur ska lagregleringen kring det se ut? Och det är också både en tydlighetsfråga för verksamhetsutövaren i den mån det är en statlig myndighet, men också en förutsägbarhetsfråga för den enskilde. Och den här helheten, det är nu det som då en utredare får titta på. Det här är utvecklat på ytterligare några slider, men de tror jag faktiskt att vi i grund och botten kan hoppa över, därför att jag sa i grund och botten det som finns på de här tre bilderna. Utan sammanfattningsvis är det då alltså så att vi nu tar hand om den mycket viktiga hemställan som har kommit in från Säkerhetspolisen, som ju sker i ljuset av att Sverige befinner sig i ett mer utsatt läge. I ljuset av att betydelsen av de här säkerhetsprövningarna så att säga bara ökar, och behovet att göra dem på ett så att säga ett mer enhetligt sätt till gagn både för så att säga det bakomliggande säkerhetsintresset, men också så att säga rättssäkerhetsintresset för en enskilde. Den här utredningen ska redovisa då sina slutsatser om ett år, den 15 augusti 2024, och sen tar vi det vidare från den punkten. Med det tänkte jag att vi stannar och lämnar öppet för frågor. Fint. Har vi någon fråga? Börjar vi med Carolina. Kan ni ge några exempel på hur säkerhetsprövningen, så som den ser ut idag, var i den brister? Det som vi ser och vi har fått till oss, precis som vi har sagt här, så redan idag så ska man beakta en individs anknytning till andra länder vid säkerhetsprövningen. Men man tycker från verksamhetsutövare att det är otydligt på vilket sätt man ska ta sig an den här frågan, hur man ska, vilket underlag som krävs för att man ska kunna göra en ordentlig bedömning. Och därför har vi då hemställt om att man ska tydliggöra regelverket kring just den här prövningen och också vilket underlag som behövs för att man ska kunna göra en bra bedömning. Alltså om det är oklart om personen kanske är född i Sverige eller om föräldrarna är födda i Sverige eller födda i annat land eller ännu längre bak, eller handlar om den typen av... Ja, man kan ju konstatera var man är född, det brukar ju inte vara så svårt, men just vad man har för koppling, om man har ett dubbelt medborgarskap, hur ser då kopplingen ut till det andra medborgarskapslandet, och också om man har andra genom sitt ursprung så att säga, kopplingar kvar mot det tidigare gamla landet. Och där finns alltså inte tillräckligt tydliga... vad man ska beakta. Där finns det oklarheter kring det. Och det behöver tydliggöras för att också kunna göra det är viktigt att kunna göra en bra bedömning och kunna göra just det man har att pröva, nämligen om personen kan anses pålitlig och lojal utifrån en säkerhetssynpunkt när man ska hantera den verksamhet som man då är satt i, som är säkerhetskänslig. Fint. Tar vi TT här? Jo,
Säkerhetspolisen skrev ju i sin hemställan att ni hade ju gärna sett att man kunde ändra i den här förordningen istället. Och nu går regeringen fram med en utredning som ska pågå fram till augusti nästa år. Mm. Och sen ska det tröskas liksom lagstiftningsvägen. Finns det... Ja, vad tycker du om det helt enkelt? Mm. Alltså att man inte gör en ändring här och nu. Nej, men vi välkomnar den här utredningen för att... jag tror att det är viktigt att analysera och överväga de olika alternativen, hur man bäst går vidare framåt. Alltså det är ju inte så att vi saknar att man inte ska titta på den här frågan redan idag, utan det här gäller redan idag. Och det är någonting som man behöver jobba med som verksamhetsutövare. Sen man vill alltid att saker ska gå fort, men det är också viktigt att de blir analyserade på liksom djupet och att man kan ta ställning till att behövs det lagstiftning här så ska det ju lagstiftas. På snabbare sätt blir det ju i så fall i förordning och det är möjligen inte tillfyllast. Får jag bara kommentera det och säga att det som gör att vi tycker är motiverat att ta det så att säga, i utredningsvägen, det är ju också att för det första vill jag understryka det Säpochefen också understryker, nämligen att det är alltså redan idag så att medborgarskap är en sån faktor som ska så att säga, ingå i en säkerhetsprövning. Klart, om det inte vore alls på det sättet, då skulle det ju vara verkligen fara och färde, men så är det alltså redan idag. Och det gör att på sitt sätt kan man säga att er hemställan har aktualiserat betydelsen av den prövningen. Tror jag för alla verksamhetsutövare som har att göra sådana prövningar. Så redan det är så att säga en vinst med hemställan. Sen kan man säga att i samband med att den här frågan om det så att säga underlaget för en prövning nu så att säga då adresseras av Säkerhetspolisen, så har andra också aktualiserat andra och närliggande frågor. Jag tycker man ska understryka att remissinstanserna var ju överlag positivt inställda och tillstyrkte Säkerhetspolisens hemställan. Och sen fanns det ett antal medskick och bland annat då de andra två frågorna som vi nu vill baka in i den här helheten som just avser en, så att säga, en eventuell överprövningsmöjlighet och så att säga lagstödet för att kunna stänga av just statligt anställda. Och då är det lämpligt att hantera det som en helhet. Och det är ju 12 månaders uppdrag vi talar om. Vi har övervägt också frågan, ska vi bryta ut någon fråga och köra den i särskilt spår? Men eftersom utredningstiden trots allt bara är 12 månader menar vi att vi kan hantera alla frågor på ett bräde. Och bara en sista fråga. Det har ju förekommit en het debatt som du nämnde här också gällande det här med dubbla medborgarskap och säkerhetsprövning. Men ser ni någon risk för att det kan bli så att utländsk bakgrund generellt i liksom Iran, Ryssland, Kina ger en större nackdel vid rekrytering till känsliga befattningar i framtiden? Ja, om jag kan börja på ett övergripande plan. Så tycker jag att man, å ena sidan måste man ju slå fast att medborgarskap är ju en faktor som redan idag så att säga lyfts som en riskfaktor. Det betyder ju, och det är ju på ett generellt plan, det betyder ju inte att det är det i det enskilda fallet för en enskilda person som just nu är föremål för en prövning. Men det är en sån faktor som är viktig att titta närmare på och nu vill vi tydliggöra förutsättningarna för det. Och det, man tycker inte heller man ska sticka under stol med att ett försämrat säkerhetsläge eller för den delen ska säga, förändringar i det sätt på vilket ett enskilt land främjar sina intressen eller i vilken utsträckning ett främmande land utövar påtryckningar på personer som har ett medborgarskap i det landet. Det är klart att den typen av omständigheter påverkar och det tycker jag vore så att säga, oärligt att beskriva det på något annat sätt. Samtidigt vill jag också betona att jag tycker att det har varit en del övertoner i den debatten. Ibland har det gett sken av att alla personer som har dubbla medborgarskap på något sätt skulle vara exkluderade från tjänster i statlig verksamhet eller för den delen privat verksamhet där någon liten del ägnar sig åt säkerhetskänslig verksamhet. Så är det ju inte heller. Och redan idag är det alltså så att det är en omständighet som ska beaktas.
Och jag vill betona att det råder inga tvekan om att det här greppet motiveras av ett försämrat säkerhetsläge och ett behov av en tydligare reglering när det gäller säkerhetsprövningar och betydelsen att de har ökat. Men som sagt, var otydlighet är sällan till gagn för en enskilde. Och det tycker jag är en spegelbild som helt har kommit bort i den här debatten. Rättssäkerhetsintresset av en förutsebarhet i de här prövningarna. Och det vill jag själv understryka att jag tycker är en utomordentlig vinst om vi nu lyckas få till en ännu tydligare reglering på det här området. Till gagn för var och en som kanske har dubbla medborgarskap och som hör till en ändå ganska lilla del av befolkningen som söker sig till säkerhetskänsliga tjänster. Att veta om att det är så en prövning som inte är godtycklig, som inte är automatisk eller ovillkorlig, utan som sker inom ramen för en tydlig reglering om hur det ska gå till och hur den här riskfaktorn så att säga ska hanteras. Mm. Fint, då tar vi Ekot. Kan du bedöma, är det här en stor fråga? Är det ett stort problem för er med att det kommer in säkerhetsrisker på myndigheter? Alltså, för vår del är det ju så att det är ju viktigt att hela tiden liksom titta på vad behöver man göra för att i möjligaste mån göra skyddet och stärka säkerheten i så hög utsträckning som möjligt. Vi ser ju att när det talar om personer som har anknytningar till flera upp till andra länder också, att det utgör en sårbarhet och att det är viktigt att man då på ett ordentligt och strukturerat sätt liksom gör de här bedömningarna och inte duckar för den bedömningen. Så att man tar ställning till om just den här specifika individen kan ha en så stor sårbarhet så att det inte är lämpligt att den arbetar i säkerhetstjänstverksamhet. För att då riskerar vi att den personen blir utsatt för olika typer av påtryckningar. Och det är klart att givet omvärldsläget är det viktigt för oss att titta på alla delar där vi ser att här behöver vi stärka upp ytterligare. Mm. Fint, då tar vi TV4. Ja, men jag uppfattar det som att ni menar att det är liksom överdrivet det som kommer ut idag då från många personer, att uppfattningen att till exempel då personer med iranskt medborgarskap också konsekvent får avslag när de ska prövas. Om det är fråga ett så är fråga två. Ser ni att det kommer bli mer restriktivt med de här nya slutsatserna som den här utredningen landar i? Eller är det mer att det förtydligas i vilka fall personer ska få avslag på grund av koppling till annat land? Jag tänker att vi vet ju inte vad den här utredningen kommer föreslå än så länge. Utan nu så kommer utredningen sätta igång och vi får se hur kommer man landa i ett förslag. Och då också rimligen bör dra de konsekvenser som det lagda förslaget kommer att innebära. Så att det återstår ju att se hur förslaget kommer se ut och de närmare konsekvenserna av dem. Men jag tänkte bara, som ni säger att det vägs in redan idag, behöver reglerna bli tuffare? Eller är det mer att det vägs in på ett sätt som man inte riktigt vet vad det får för konsekvenser? Det stämmer ju att det, man har ju att göra de här bedömningarna idag. Men man uppfattar ju inte minst från verksamhetsutövare som kanske inte har så hemskt mycket säkerhetskänslig verksamhet, som har en liten del man bedriver och har ett inte så stor vana att hantera de frågorna. Att det är otydligt hur och kanske också obekvämt att ställa frågor, nu är det mina ord här, men runt med hur ser kopplingen ut till det tidigare landet. Vilket gör att man efterfrågar en med ännu större tydlighet. Men sen jag tycker att det som är viktigt att understryka är ju att det här är ju bara en liten del av vår samhällsverksamhet som är säkerhetskänslig verksamhet och där säkerhetsskyddslagen gäller. Så att det är inte så att det är mängder av människor vi talar om. Om jag får kommentera det så
Ja, dels vill jag ta fasta på det chefen för säkerhetspolisen säger allra senast. Vi talar alltså här om säkerhetsklassade tjänster som redan det är så att säga ett begränsat antal. Och dessutom är det naturligtvis så att en begränsad del av befolkningen oavsett hur ens medborgarskapssituation ser ut som söker till de här tjänsterna. Så redan där tycker jag att det kan finnas skäl till att ha en lite mer balanserad beskrivning så att säga av de allmänna konsekvenserna av det. Sen om man ändå tittar på din andra fråga kopplad till det så är det klart att avsaknaden av en tydlighet kan ju slå två håll här. Ett sätt är naturligtvis att, som säkerhetspolisens chef beskriver här, att prövningarna blir för grunda, att man av olika skäl inte vet hur man ska ta sig an det och därmed kanske missar en säkerhetsrisk som är reell, så att säga, inte bara en sårbarhet utan att det finns en realitet bakom den. Och det är klart att där skulle ju en ökad tydlighet och tydligare krav och en ökad tydlighet på underlagen kunna leda till att fler så att säga får ett nej. Å andra sidan finns det också en risk att i avsaknad av en tydlighet och om man istället så att säga upplever att den här hanteringen präglas av stor osäkerhet, att man tar ut en ska vi säga, allt för stor säkerhetsmarginal åt andra hållet. Man säger nej för säkerhets skull. Man låter så att säga sårbarheten i sig vara ett skäl för att säga nej, utan att just se det som en sårbarhet som sen ska leda fram till att man gör en ordentlig prövning om den här sårbarheten är reell i det konkreta fallet. Så därför menar jag att det är väldigt viktigt att se vad utredningen kommer fram till i den här delen. Och två, så tycker jag att man i alla fall i det här skedet inte kan säga entydigt om vilken konsekvens det får, eftersom konsekvenserna av otydligheten kan slå åt båda håll. Men jag tyckte du sa att idag är det jag vet inte om jag missförstod det, men det lät på det som att det är överdrivet idag att du uttryckte det så, hur många det är som faktiskt får avslag. Men nu säger du att man egentligen inte vet om det är för många, alltså om man har för stora säkerhetsmarginaler eller om det är att man inte vet riktigt hur lagarna ska tillämpas. Ja, då kanske jag ska vara ännu tydligare. Ordet överdrift använder jag anslutning till den debatt som jag uppfattar följde på Säkerhetspolisens hemställan. Där man ibland kunde få intrycket att hundratusentals personer med dubbla medborgarskap skulle vara exkluderade i princip från så att säga statlig tjänst eller för den delen tjänst i privata företag som ägnas åt säkerhetskänslig verksamhet. Det bedömer jag en stark överdrift. Men med det sagt så är det naturligtvis så att för de individer som söker sig till säkerhets så att säga, känslig verksamhet och söker jobb där, så är det en realitet naturligtvis att ett tydligare regelverk kan få till effekt att fler personer så att säga nekas om det är så att det sker för slarviga prövningar idag. Men å andra sidan kan det också vara så att det kan skapa en säkerhet hos verksamhetsutövare att göra en prövning och komma fram till att den här prövningen som jag har gjort enligt konstens alla regler leder mig fram till bedömningen att i det här fallet så finns det inte en risk reellt sett. Och därför kan man släppa på en person som man kanske hade nekat om man mer schablonmässigt hade sagt nej till alla som har de här sårbarheterna. Så min poäng är bara att debatten bör föras på ett mer balanserat sätt. Det är inte så att alla personer som har dubbla medborgarskap nu med automatik blir bortsorterade från statlig tjänst. Ibland har det låtit på det sättet. Och den tydlighet som förhoppningsvis den här utredningen kan leda fram till är till gagn både för säkerhetsintresset och den enskildes rättssäkerhetsintresse. Tack så mycket. Då kör vi inte idag. Tack.